Vänta, får jag komma? Det är inte Twitch Brunan. Det är Sigge och det här är Emil Online. Det här är Emil Online och Sigge får jag se. Och vi är i Gröna Lund! Bra! Det var skönt. Det här var läskigt! Jag har inte åkt en sån här. Nej.
under båten. Sigge! Vilket du får gå fram och trycka. Snyggt. Är det bara att komma till vårt år? Men, vad får du ha på oss? Själv. Ja, du blir det 97. Grattis, här får du ha på här. Snyggt, får du ha på här också. Härligt, grattis. Snyggt jobbat hörni. All right, och det är... Ja, det är ju en livsbörd topp som vi visste. Thank you.
allihopa! Hej då allihopa! Hej då, nu orkar vi inte mer. Nu ska vi hem till min kompis, hej då!